Hej hej! Jag hade tänkt göra en naturpromenad idag. Igår la jag ut en miniatyr där jag skulle göra en promenad i naturen. Men om ni tittar ut bakom mig här så regnar det och blåser. Igår var jag ute och gjorde en testpromenad. Jag tänkte att jag ska kolla. Jag går min promenad för att se ifall det har fallit ner träd eller om det har hänt någonting annat. Hej hej! Så igår gick jag en promenad och solen sken och det var jättevackert ute. Den 8 juni, hej hej! Den 8 juni så var det jättefint väder. Och då tänkte jag, jag ska visa er vad fantastiskt det är här i Jämtland, i Duved. Med Indalsälven. Så jag lärde mig namn på säkert 10 blommor som jag skulle plocka i en bukett och visa er. Och så skulle ni få lära er blomnamn och se vad vackert det var. Hej hej! Men idag så är det ett bedrövligt väder. Alltså det spöregnar. God morgon! Det är helt galet. Så dåligt väder. Så därför så tänkte jag att vi ska prata lite om väder idag. Vad har ni för väder? Idag är jag live så idag kan jag svara när ni skriver i chatten. Har ni så här, jag tror att vi har 7 grader. Dåligt väder i hela Sverige. Men har du 7 grader? Alltså, hör ni mig? Ja, det var någon som inte hörde. Ja, vi har i alla fall 7 grader. Och jag tänkte visa er en sak. Ja, du hör bra nu. Bra. Jag vet inte om ni ofta tittar på väder. Går ni in på väderappar eller vädersida? Motala 9 grader och regn. I Botkyrka är det 14 grader. Ja, då är det inte bra väder i Sverige. Jag ska visa er vart 12 grader i Ryssby. Ja. Vi har ju haft jättefint väder i nästan 3 veckor. Så det känns som jag redan har haft sommar. Förra året hade jag inte 3 veckor fint väder på hela sommaren. Men det har vi redan haft i maj. Och jag ska visa er vad jag brukar titta på väder. Idag har jag förberett lite med datorn. Så nu ska ni få se. Jag ska vända. Här har ni ju SMHI. Det här är, om man går ner så är det här SMHI. Om man klickar in SMHI som betyder Sveriges meteorologiska och hydrologiska institut, så kan man se här hur det ska bli i Duved i 10 dagar framåt. Ja, här syns det vilken tid. Vi ska se ifall jag kan få. Det här är alltså 10 dagar framåt.
Idag ska det bara bli regn och 6 grader och 7 grader. Och det ska regna jättemycket idag. Här ser man att det regnar 12,3 millimeter. Vet ni vad det betyder? Alltså om det står att det ska regna 12 millimeter, då innebär det att det regnar 12 liter vatten på varje kvadratmeter. Så på 1 kvadratmeter kommer det alltså 12 liter vatten. Det är jättemycket. 12 liter! Det är som en stor hink med vatten på varje kvadratmeter. Så kan man räkna när man ser att det ska regna så mycket. Okej, jag ska gå tillbaka till min dator så ska ni få se. Okej, nu ska vi se. Här ska det alltså regna 12,3. Det ska blåsa 6 meter till 14 meter per sekund. Men det som är lite roligt tycker jag, det är här. Det står soltider upp och ner. Och jag bor ganska långt norrut. Så det innebär att solen går upp klockan 1:03 på morgonen. Och sen går den ner 23:16. Det är väl ganska fascinerande. Vi har väldigt ljust uppe hos mig. Så är det otroligt ljust på natten. Solen skiner hela natten nästan. Hur är det hos er? När går solen upp och när går solen ner? Den 21 juni. Hej Barbara! Den 21 juni är längsta natten i Sverige. Och då går i stort sett solen aldrig ner här. Den går ner lite granna. Man har en gräns vid polcirkeln. Den är lite högre upp. Och då går solen aldrig ner. Men här går solen, alltså det blir inte mörkt. Den går ner lite grann och sen går den upp igen. Så den 21 juni är den absolut längsta dagen och den kortaste natten i Sverige. Ja, SMHI, där går jag in och tittar. Men igår när jag hade förberett att jag skulle göra en naturpromenad, då hade jag inte tittat vad det skulle vara för väder idag. Ganska regnigt. Ja. Om man då tittar på 10-dygnsprognosen. Man kan ju titta på 10-dygnsprognos heter det. Okej. Här har vi 10-dygnsprognosen i Duved. Det här är... Ska jag göra... Oops! Där blev det lite för litet. Här. Det ska bli 11 grader, 9 grader, 10 grader. På torsdag så är det 15 grader. Men det är väldigt regnigt. Nu ska vi se så att jag... Ja. Hur ser det ut hos er? Ska det regna och blåsa? Eller blir det fint väder? En annan sak som jag brukar titta på i Sverige, det är den här. Här ser ni att det är en varning. Om man klickar på den så ser man vart någonstans i Sverige det är gul varning. Och här, om man är ute på sjön, så står det att det är gul kuling. Kuling, det kan blåsa kuling. Och på alla de här ställena är det gul varning. Då kanske man kanske inte ska ge sig ut med båt. Är det någon utav er som brukar vara ute med båt?
då måste man kolla väderleksrapporten. Och då finns det ju olika namn för hur mycket det blåser. Och jag pratar ju både franska och engelska väldigt bra. Men vissa ord kan inte jag. Jag vet inte vad kuling heter på ett annat språk. Jag har ingen aning. Och många såna här specialord kan man inte när man lär sig ett nytt språk. Men man kan det på sitt eget språk. Jag mår bara bra idag, fast det är så här dåligt väder. Jag tänkte lära er några ord för hur det blåser. Det är ganska så annorlunda ord. Sådana ord som man kanske inte kan. Så om ni tittar här. Okej. I Sverige och i stora delar så räknar vi med meter per sekund. Noll till 3 meter per sekund heter ingenting. Det heter väl bara att det är vindstilla. Sen har ni bris. Där står det bris. Då blåser det lite granna. Så då blåser det ända upp till 13 sekundmeter. När det blåser mellan 14 till 24, ni ser 14 till 17 och 18 till 24 sekundmeter, så heter det kuling. Det är storm om det blåser 25 sekundmeter till 32 sekundmeter. Och det högsta vi har är orkan. Då blåser det 33 sekundmeter och över. Och då står det: stora föremål flyger i luften, båtar kastas upp på land och det är allmän ödeläggelse. Det är vindstyrka, hur man mäter vinden. Har ni varit med om att det har blåst storm? Är det mycket blåsigt där ni bor? I Sverige så döper vi alla stormar efter namn. Och för, vad kan det vara, 5-6 år sedan så fick vi en jättestorm här i Duved. Jag har för mig att den började på I, bokstaven I. Igor, Idun, kommer inte riktigt ihåg vad den hette. Men då blåste taket av på tågstationen i Åre och flög rakt in i biblioteket i Åre. Kuling heter grand vent på franska. Det hade jag ingen aning om. Så det finns ju väldigt många ord för väder som är svåra om man inte kan språket. Så om någon säger att det är kulingvarning eller stormvarning, då blåser det jättemycket. En annan app som jag älskar, jag har den som app, men jag hittar den faktiskt även på datorn. Den här kollar jag. Alltså så fort det är varmt och sen så kommer det kall luft, då kan det bli otroliga åskväder. Och då finns det faktiskt en app som heter Blixtvakt. Men SMHI har också det. Ops. Nu ska vi se. Här har ni Sverige. Och alla de här röda prickarna, där har blixten slagit ner. Så man kan se att vart har det varit oväder idag? Då ser man på de här prickarna. Ibland kan det vara nästan hela Sverige är täckt
med röda prickar. Och här har ni en färgskala. Där är det nu det blixtrar och det här är för 3 timmar sedan. Så vill ni ha koll på vad det är för väder, så kolla på blixtvakt.com. Där ser ni. Där kan ni se om det kommer blixtra i närheten utav er. Väder. Väder kan ställa till det verkligen. Idag, eftersom jag inte kunde ta språkpromenad, så bestämde jag att jag åker till min skola. Jag sitter här, det är ett sånt här stort fönster. Och sen så tar jag en promenad på skolan istället. Jag ska först prata om väder. Vilket jag har gjort nu. Och jag har en liten historia om kuling. Jag ska ställa ner den här bara så att jag inte vajar så mycket. Och inte hamnar på sniskan. Hamnar på sniskan, det är ett annat ord för att den hamnar på sne. När jag var liten, min pappa hade en segelbåt. Och han tyckte om att segla. Jag mår bara bra. Välkomna ni som kommer in nu. Och när jag var 15 år, jag tror att det var sommarlovet mellan 8 och 9, då skulle pappa segla till Gotland. Ifrån Sverige, alltså ifrån Sverigelandet ända till Gotland. Det är en ganska lång bit att segla. Och då säger min pappa så här till mig. Jag var 14-15 år. Det är kulingvarning. Vill du åka över ändå? Och jag hade ingen koll på hur mycket det skulle blåsa om det var kuling. Och det var varning för kuling. Så jag sa, vi kan väl åka ändå. Det skulle jag inte ha sagt, därför att det blåste. Jag bor i Duved i Åre kommun, är det någon som ställer frågan nu. Ja, det blåste kuling och det blev uppåt 3 meter höga vågor. Och vi var i en liten segelbåt. Eller den var inte jätteliten, men den var väl kanske 10 meter. Så den var inte superliten. Och det blåste jättemycket. Och min pappa satt uppe i sittbrunnen och styrde båten. Men han blev så fruktansvärt trött. Så han var tvungen att sova i några timmar. Så då fick jag gå upp och sätta mig i sittbrunnen på segelbåten. I 2 timmar satt jag där och jag var tvungen att spänna fast mig med en lina. För det kom vågor som sköljde över båten så att inte jag flög över bord. Och det var kallt och jag var tvungen att titta efter Gotlandsfärjorna. Därför att det går ju färjor emellan, alltså stora båtar med bilar och lastbilar på, mellan fastlandet i Sverige och till Gotland. Så då satt jag där med regnkläder på mig och jag var 15 år och det blåste 3 meter höga vågor och det blåste kuling. När vi kom fram till Gotland så trodde inte vi att vi skulle kunna komma in i hamnen. Därför att det blåste jättestora vågor så vi kunde krossas mot piren. Precis när vi kom fram till Gotland, till Visby, så hamnade vi i vindens öga. Om man tittar uppifrån på en storm så ser det ut ungefär som att den går ut så här. Det är som ett hål i mitten.
av stormen, det kallas vindens öga. Och där var det helt vindstilla. Det blåste ingenting. Så precis när vi skulle komma till Gotland så hamnade vi i vindens öga. Och så kunde vi glida in i hamnen och vi kunde förtöja båten. Alltså sätta fast båten. Och så tog det 5 minuter efter vi var i hamnen. Så brakade loss igen och blåste kuling. Sen var vi tvungna att ligga i hamnen i Visby i 3 dagar. För det blåste kuling. Och masterna på båtarna, de slog ihop så här. Så vissa master gick sönder. Efter det, så när någon säger att det är kulingvarning, då säger jag, gå inte ut på sjön med båten. Gå inte upp på fjället. Jag har fjället precis här. För det blåser jättemycket när det är kulingvarning. Har ni varit ute i stora stormar och kulingvarning någon gång? Jag är jätteförsiktig nu. Jag ska ta med er på min naturspråkpromenad sen och visa. Det var väldigt många träd som har fallit ner. Det har blåst väldigt mycket i år och i vinter. Väder. Sveriges, alltså kolla på SMHI. Sveriges meteorologiska och hydrologiska institut. Ja, jag är lärare i svenska och franska och jag ska snart visa ett klassrum. Men jag måste först berätta att idag är det söndagen den 9 juni. Och idag så är det faktiskt en valdag. Nej, man ska inte gå ut vid kulingvarning. Man ska vara försiktig. Idag röstar alla svenska medborgare och man kan även rösta om man är EU-medborgare. Vi röstar till EU-valet idag. Så är det någon av er där ute som är svenska medborgare eller om ni är medborgare i EU, tror jag läste på internet, så får man rösta idag i Sverige. Men man bör ha med sig ett röstkort. Är det någon av er som har röstat till EU-valet idag? Jag har röstat och min man har röstat. Jag tror att det är viktigt att rösta till EU-valet. Så man får rätt representanter där. Ja, nu tänker jag visa er ett klassrum. Det är inte mitt klassrum. För jag är på Duveds högstadium. Eller jag är på Duveds skola. Och här går elever ända från förskoleklass. Alltså när man är 6 år. Och sen är det 1:an, 2:an, 3:an, 4:an, 5:an, 6:an, 7:an, 8:an och 9:an. Och det går ungefär 550 elever här. Och jag befinner mig på 4:e våningen. Och här så finns det då en utsikt som brukar vara jättefin. Men det spöregnar idag. Det duggregnar inte. När det duggregnar, då regnar det bara lite granna. Spöregn, då är det som... Idag spöregnar det. Jag som hade tänkt ta en språkpromenad. Men det fick bli lite språkfika istället.
och en liten promenad in i ett klassrum. Okej, då går vi. Ska visa. Här är skolkorridoren. Och här har ni ett jättestort fönster. Ni har röstat en vecka innan. Man kan ju förtidsrösta också. Här är ett klassrum. Vi har inte något mycket myggor än. Ni frågar om det finns myggor. Vi brukar få mycket mygg efter midsommar här uppe. Därför det brukar vara ganska kallt. Så vi har inte så mycket myggor innan midsommar. Men det börjar komma lite granna. Så nu, det här är en väldigt modern skola. Den är nybyggd. Vi har bara varit i den här skolan i 2 år. Så den är bara 2 år gammal. Och det är jättestora fönster. Och det är fantastisk utsikt. Här ser man, ska se. Här är utsikten, där är Duveds kyrka. Och där bakom ligger Indalsälven. Och just nu så är det, röstar väldigt många till EU-valet. Och det gör de här på skolan längst ner. Så därför är det många bilar som är här på en söndag. Vanligtvis så är det inga bilar här alls på en söndag. Men just nu så röstar man till EU-valet. Och vi brukar ha, ibland så måste man ju testa brandlarmet. Och göra man måste träna ifall det skulle börja brinna. Och här har vi en trappa. Här är en branddörr. Och om man tittar ner så är det 4 våningar ner. Så vissa elever som har lite svindel tycker att här är jättejobbigt att gå ner. Jag tycker om bänkarna här. Om ni tittar på bänkarna så är det här en bänk. Och den är alldeles fyrkantig. Det är en kvadrat. För då kan man flytta bänkarna och sätta ihop dem som man vill. Sen är det ganska höga stolar. Jag tycker väldigt mycket om den här nya skolan. Den är fantastisk. Men det här är en svensk sal. Och hur kan man se det? Ja, jag ska visa. Här har läraren Mia satt upp massor med olika affischer. Och jag tänkte fokusera på den här. Här står det sambandsord. Och det är ord som hjälper dig att skapa struktur i texten. Jag är ju svensklärare också. Och när vissa frågar mig så här, vad ska jag göra för att prata bättre, för att skriva bättre? Då säger jag alltid, lär er sambandsord. Om jag säger så här, jag är trött. Jag la mig sent igår. Då har ni ju 2 små korta meningar. Men om ni kan säga, jag är trött därför att jag la mig sent igår. Då har ni nått en ny stilnivå. Bara med ett litet sambandsord. Det blir lite mer komplexa meningar. Meningarna blir lite bättre tycker jag. Och här finns det då ganska många sambandsord. När man ska jämföra så har ni här. Dock,
däremot, istället, men. En likhet är liknande. Man kan visa motsats. Man kan visa tid. Ett exempel, man ska ge exempel, så kan man säga till exempel eller exempelvis eller så som, bland annat, närmare bestämt. Om man upprepar sig med andra ord som jag tidigare nämnt. Ni ser, här finns det massor med sambandsord. Ni kan pausa efter den här filmen. Eller ni kan pausa när ni tittar på den här filmen. Och sen så kan ni slå upp de ord som ni faktiskt inte kan. Jag brukar säga till mina elever att välj 5 sambandsord som du inte använder, som du inte brukar använda. Och så försöker du att använda dem varje dag. Om man väljer några ord som man inte brukar använda och sen börjar man använda dem aktivt. Så att man verkligen säger dem. Jag är trött eftersom jag inte kunde sova. Jag är trött därför att katten var sjuk och jag passade katten hela natten. Så om ni väljer sambandsord och sen börjar ni aktivt använda 5 stycken i taget. Då kommer ni utveckla ert språk väldigt mycket. För bara om ni använder dem 7 dagar i sträck varje dag, då behöver ni inte anstränga er för att använda dem sen. För då har ni lärt er dem. Och då sitter de i eran vokabulär, i ert ordförråd. Så, sambandsord. Börja använda sambandsord. Här finns det skrivregler i årskurs 7. Ska vi se vad det är för skrivregler i årskurs 7? Ja, man ska använda stora skiljetecken, det vill säga punkt, utropstecken och frågetecken. Stor bokstav i början av mening. Stor bokstav i namn. Ja, ni ser här olika nivåer. Här på A-nivå ska man helst kunna skriva kommatecken och man ska ha talsträck och skiljetecken och stava svåra ord och förkortningar. Och sen ska textbindningen vara välutvecklad. Och textbindning, det är att man kan använda sambandsord. Jag tycker om när klassrum är så här. Att det finns förklaringar som är snygga och ordentliga på väggarna. Här finns det ännu mera. Ni ser. Här är det olika texttyper. Vad ska man kunna för olika texttyper då? Ja, här har ni jämförande text. Hitta likheter och skillnader. Utredande text. Argumenterande text. Resonerande text. Hur man skriver en recension. Hur man skriver en nyhetsartikel. Hur man skriver referat. Och hur man skriver en novell. Är det någon av er som går i skola? Alltså som går i svensk skola och håller på och läser SFI till exempel. Eller måste lämna in massa texter. Då kan jag göra så att jag kan göra en film där jag tar kort på alla de här affischerna. Och förklarar de olika texttyperna utifrån de här texterna. Vad tror ni om det? Jag tror, skulle ni vilja att jag gör så? Ibland får jag kommentarer där ni säger så här: snälla, kan du inte göra en film om referat? Kan du inte göra en film om filmanalys? Och
Ja, vill ni ha det så får ni skriva det i kommentarerna. Om ni vill att jag ska göra så. Vad finns det mer i det här klassrummet då? Det finns mycket på väggarna. Här har ni väldigt mycket på väggarna. Här har vi en bokhylla med böcker som de läser på högstadiet. Det finns tydligen böcker som heter 80 romaner för dig som har bråttom. Det finns romaner, böcker, olika texthäften. Det här finns i nästan varje sal. Att man har olika linjaler. För att man kan ju ha matematik i klassrummen också. Här, vad man gör från vecka till vecka. Det här kallas för en vit tavla eller whiteboard. Här kommer mera sambandsord och startord till meningar. Och här har vi det omtalade skåpet. Den är låst nu. Här lämnar man in sina mobiltelefoner i början av lektionen. Man lämnar in sina mobiltelefoner där i början av dagen. Och sen får man hämta dem sista lektionen. Och väldigt många frågar mig, hur är det att ha en mobilfri skola? Jag tycker att det är helt fantastiskt att eleverna inte har mobilerna på hela dagen och inte ens på rasterna. Därför att de filmar aldrig varandra. Ibland förekommer mobbing genom att man filmar andra människor och så lägger man ut det. På många skolor är det problem att elever filmar varandra och att elever då lägger ut pinsamma klipp på andra elever. Jag ska sätta mig en stund. Och det är inte okej någonstans. Man får inte filma andra. På vissa skolor har elever filmat lärare. De har gjort så att de har varit dumma och för att få läraren att bli arg. Och sen så har de bestämt att någon annan elev filmar läraren. Och sen lägger de ut det. Det finns vissa som inte lämnar in sina telefoner naturligtvis. De har så kallade burner-telefoner. Alltså telefoner som de inte använder. Så att de lämnar in en telefon och sen har de kvar sin egen telefon. Och sen kanske de går in på toaletten och sitter, de säger så här, får jag gå på toaletten eller på rasterna? Och det gör inte, står det bara. Jag vet inte vad det gör inte. Skriv gärna igen vad du menar. Då kanske de använder sina telefoner på toaletten. Men det som händer är att det finns inga i klassrummet och det finns inga i korridorerna. För om de har sina telefoner i korridorerna eller i klassrummet, då samlar vi in dem och sen lämnar vi in dem till rektorn. Så får de hämta dem hos rektorn sen, efter skolan. Jag tycker att det har blivit mycket bättre, mycket lugnare klimat i klassrummet när vi inte har mobiltelefoner. Dessutom så sitter ju faktiskt eleverna och pratar med varandra på rasterna. Förut satt alla så här med sina telefoner. Men nu sitter de faktiskt och pratar med varandra. Som vi gjorde när jag var liten innan det fanns mobiltelefoner. Ja, jag tycker om det här klassrummet också. För att om ni tittar på golvet så är det mjuka mattor.
Ja, alltså vi har ju på våran skola så använder inte... Ja, man ska plugga på skolan, man ska studera på skolan, inte sitta med sina telefoner. Men vi har faktiskt datorer. Så att de har Chromebooks. Så varje elev har varsin Chromebook. Hej hej alla som kommer nu. Så de behöver inte telefonerna. De ska plugga och inte sitta med telefonerna. Och man får inte filma andra människor. Jag håller med. Och jag håller med Marina som säger att mobilen inte är bra för koncentrationen. Jag vet inte om de läser nyheter på toaletten, mina elever. Jag tror mer att de spelar någonting. Något spel. Men i alla fall så gör de det inte hela tiden. Nu är det nya som kommer in. Ja. Men de här bänkarna tycker jag om. Och jag tycker om de här mattorna. Därför att, och sen i taket. Alla de här rutorna i taket. Det är ljudabsorberande. Alltså de tar bort ljud. Så eleverna skrapar inte med stolarna. Det låter inte hela tiden. Så man blir alldeles trött i öronen. Mycket fantastiskt att få jobba i en sån här modern skola. Jag älskar de här klassrummen. Ja, då ska jag gå vidare. Här är ett klassrum. Det finns även grupprum. Det här är det tysta arbetsrummet för elever som vill ha extra mycket lugn och ro. Här har vi ett litet grupprum. Här finns en liten whiteboard som man kan skriva på. Och här är ljudabsorberande material. Så att det inte ska låta så mycket. Och sen har vi stora fönster. Överallt så har vi stora fönster med mycket utsikt. Ja, vi har i alla klassrum så har vi en sån här bildprojektor i taket. Så att man kan visa filmer och annat. Jag brukar göra så att jag skriver en hel lektion i datorn. Jaha, jag kör skolbuss och skulle vara jätteglad om inte eleverna hade sina telefoner på jättehög volym. Det kan jag förstå. Vilken tur att jag hann med live. Ja, jag har faktiskt en fråga till er. Nu är ni 68 stycken som tittar. Och jag skulle vara jättetacksam om alla 68 kunde svara på just den här frågan. Är klockan 12 en bra tid för live? Eller ska jag köra klockan 11 istället? Eller ska jag köra klockan 10? Jag kanske tycker att alltså klockan 12 då kanske jag förstör hela eran dag. Är det bättre tidigare på dagen? Vad tycker ni? Alla ni som är här. Ska jag köra klockan... Vilken tid skulle passa bäst för er? Klockan 10? Klockan 11? Eller klockan 12? Vad tycker ni? I sådana fall, klockan 12, 11 är det en som säger. Ja, för många äter lunch klockan 12. Eller gör någonting annat. Nej, klockan 12. Nu har jag 3 klockan 12 och en klockan 11. Jag får göra en omröstning. Det kan man tydligen göra på YouTube. Djibouti. Oj. Någon tycker klockan 10.
klockan 11, klockan 12. Jag tänker köra en omröstning och se vad ni tycker är bäst. Jag vet att Anastasia, hon har ju kört språkpromenader på lördagar och hon kör klockan 10 varje lördag. Och det har hon gjort i 2 år. Hur många tittar på Anastasia här? Språkpromenad med Anastasia klockan 10 på lördagar. Ja, jag rekommenderar Anastasia. Jag pratar kanske lite snabbare än Anastasia. Men, ja, ni kan rösta. Jag ska lägga ut en röstning. Det är ju ändå valdag idag. Det är ju EU-val idag i Sverige. Så ja, då kan vi rösta vilken tid vi ska spela också. Nu ska vi se, jag ska hämta min nyckel. Jag tror jag har visat mitt arbetsrum en gång förut. Titta, nu går jag i korridoren med det här vackra fönstret bakom mig. Okej, nu ska jag visa mitt arbetsrum. I Sverige så ni går till kyrkan klockan 10. Oj, Fatima tittar på Anastasia klockan 2 på natten. Eller på dagen. Här har vi, såna här har i stort sett alla elever. De har ett skåp med lås. Ja, ni har sett Anastasia flera gånger, det förstår jag. Här är det ganska otroligt. Vi är på 4:e våningen och här är trappen. Och titta! Sånt stort fönster har vi på båda sidor. Här har ni fönster på den sidan ända ner. Och här har ni också fönster. Och jag ska visa. Titta här. Här är det ganska långt ner. Och faktiskt, när man bygger, det finns ju byggregler. Man måste följa byggregler när man bygger. Och som ni ser så var faktiskt byggreglerna att man behövde bara ha hit med räcke. Och då tyckte alla att det var livsfarligt eftersom det är så långt ner. Så då satte man dit den här räcket också. Så att det blev väldigt mycket högre. Man kan nästan få svindel i alla fall. Det är jättehögt. Här har jag mitt klassrum. Eller mitt arbetsrum. Marie franska. Det är jag det. Och jag tycker om det här därför att det är likadana mattor här. Såna här ljuddämpande mattor. Och sen så har vi, det är en som sitter där. En som sitter där. En där. 2 där. Och så 2 där. Så det blir alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 stycken olika som sitter här. Men vi har ju lektioner så alla är inte här samtidigt. Och sen har vi en litet konferensbord där. Men jag håller på att avsluta här sitter jag. Jag har lite rörigt på mitt skrivbord nu. Jag håller på att samla in mina böcker. Så att, ja. Det här är att rättas på högstadiet. Jag brukar göra så här. Jag ska vända. Jag gör en mapp. Franska i årskurs 7.
då vet jag att det är 20 elever. Och sen skriver jag upp vilka dagar jag har dem. Så jag har 3 gånger per vecka. På måndag mellan 12:15 och 13:05. Och så skriver jag här vilken sal jag är i. Och sen har jag en sån här mapp för alla mina elever. Det här är franska årskurs 8. Franska årskurs 9. Och franska årskurs 6. Då har jag koll på alla mina papper här. Och här lägger jag allt som ska rättas. Och det här är mina böcker. Ja, jag vet att i Djibouti pratar man franska. Djibouti är ganska litet. Det är bara som en liten prick ser det ut som. Och där bor det väl 11 miljoner människor. Ungefär lika mycket som i Sverige. Och Sverige är jättestort. Den här veckan så har det hänt något speciellt. Jag är lite stolt, är jag. Jag ska visa varför jag är lite stolt. Jag ska gå tillbaka där jag satt från början. Jag har ju berättat att jag är ju fransk och svensk lärare. Och jag har jobbat som lärare i 35 år. Det är fler som kan prata franska. Jag har jobbat som lärare i 35 år. Och det är ganska länge. Eller vad säger ni? Och 1999 så började jag skriva böcker i franska. Och jag har skrivit 8 böcker för gymnasiet. Och hela förra året, alltså från april i fjol till nu, så har jag jobbat ganska mycket utanför skolan. Och nu har den kommit ut. Det här är Escalade. Det är en gymnasiebok som jag har faktiskt skrivit 52% tror jag det är. Mellan 50 och 52%, jag kommer inte ihåg. Så här syns det vilka som är författarna. Och det är Victoria Vågård, Marie Rödemark och Nicolas Jeancher. Och vi skriver för Liber. Så den här boken heter Fortsättning 1. Det menas med att man har läst franska på högstadiet och så fortsätter man på gymnasiet. Så just när man får en sån här bok som man själv har skrivit, då blir man jag blir väldigt stolt. Och om det är någon som vill lära sig franska, ser jag, så har jag faktiskt en fransk kanal. Om ni googlar på Marie Rödemark franska, då kommer det till min franska kanal. Den är inte alls lika stor som min svenska kanal. Jag kanske har 3000 prenumeranter. 4000 kanske. Så men jag gör filmer till alla mina elever hela tiden. Därför att jag har, i gymnasiet, jag jobbar på en ganska liten skola på gymnasiet. Det här är högstadieskolan. På gymnasiet så jobbar jag i Järpen. Det är 3,5 mil dit. Och då har jag både de som är helt nybörjare och de som har läst i hela högstadiet i samma sal. Så jag kan aldrig ha grammatikgenomgångar på vita tavlan. Då har jag gjort så att jag har gjort en film på varje grammatikmoment i franskan. Och så fort de ska ha grammatik, då skickar jag en film till dem istället. I Tyskland har vi en plats som heter Rödemark. Jag vet! Om man googlar, det finns en sajt, jag tror att det är jag vet inte vilken som har det. Och då är jag
och min man och min son, vi är de enda som heter Rödemark i hela Sverige. Det är lite galet. Min mans pappa, han hette Bengt Persson och han bodde på Rödön utanför Östersund. Och det fanns 5 andra Bengt Persson där. Så han gjorde ett eget efternamn. Och det måste man få godkänt av Skatteverket, tror jag det är. Så han ville heta Rödemark efter Rödön utanför Östersund. Och han fick heta det. Vilket innebär att vi är bara 3 stycken i hela Sverige som heter Rödemark. Det är lite galet. Men jag har sett att det finns i Tyskland finns det ett ställe som heter Rödemark. Ja, nu ska vi se. Jag har en liten fusklapp vad jag kan prata om. Och idag har jag inte pratat om hjärnan alls. Jag brukar alltid prata om hjärnan. Och jag har en guru, kallar jag det för. Alltså en som jag ser upp till, en som en idol. Och han heter Kjell Enhager. Och jag tänkte tipsa om honom. Han föreläser i hela Sverige. Kjell Enhager heter han. Jag kan stava till det här. Jag ska länka till. Jag ska skriva. Jag vet inte om ni ser nu. Han heter Kjell Enhager. Och han har gjort en ganska lång föreläsning som heter så här. Jag AB. Det är en föreläsning som är 2,5 timmar lång. Den är uppdelad i 4 delar. Och sen ställer han massor med frågor. Sen ställer han massor med frågor hur du vill utvecklas. Hur du har tänkt din framtid. Och i nästa språkfika, som jag sitter och har språkfika och inte ut och går. Då tänker jag berätta för er ganska mycket om Kjell Enhager. Men om ni vill så kan ni titta på honom på YouTube redan nu. Innan jag pratar om honom. För jag tycker att hans film eller föreläsning Jag AB, det har förändrat mycket i mitt liv. Hur jag ser på livet, hur jag planerar och så vidare. Men jag ska lägga till honom direkt efter jag avslutar den här livesändningen. Så länkar jag till honom. Sen kommer jag även lägga på undertexter. Det kommer finnas undertexter på 135 språk. Men ikväll kommer jag ha lagt undertexter. Jag ska försöka lägga undertext på svenska så snabbt det bara går. Så har ni i alla fall den svenska undertexten. Nu har jag snart pratat en hel timme. Och det regnar fortfarande ute. Jag hoppas att nästa söndag att jag kan ta min promenad i naturen som jag hade tänkt. Och visa er alla de blommorna som jag hade tänkt visa er. Jag är inte i Göteborg, jag är i Duved. Ja, vad vill ni att jag ska prata om nästa gång? Ni får gärna skriva dit. Jag dricker kaffe i min kaffekopp. Här har ni min hundkaffekopp med hundar på. Och så syns vi nästa söndag klockan 12. Ifall det är flera som vill att jag ska börja klockan 11 så gör jag gärna det. Men om ni tycker att klockan 12 fungerar så kör jag det. Och sen kan man ju alltid titta i efterhand också. Tack och samma för idag. Tack Marina.
Här är det en unknown, står det. Tack för idag. Välkomna nästa söndag. Justina, tack för idag. Och sen är ju Barbara där också, så tack för idag. Ha en trevlig vecka. Och nu hinner jag inte läsa. Tack, ni är så gulliga. Era kommentarer värmer, verkligen. Marina, tack. Kvali, tack. Xeladin, tack. Och sen står det på ryska eller ukrainska. Det står med kyrilliska bokstäver, så jag vet inte vad du heter. Evrulia, tack för idag. Det kan vara serbiska också. Min hund. Jag har en... merci beaucoup pour l'effort. Merci, merci. Tack från Brasilien. Vad roligt. Ricardo, att du tittar på mig från Brasilien. Det är fantastiskt. Så ses vi nästa söndag. Hej då alla. Hej då. Essam, tack för att du tittar.